välkomna ska ni vara till en helt ny video här på min kanal. Som ni ser så har jag en liten kartong här, eller man ska kalla det. Det är en ny skärm. Den har en IPS-panel, 165 Hz, en halv millisekund och HDR10 för er som undrar. Och den är Acer Nitro XF3. Det där kanske är bra att följa att det är där i framsidan. Det var inte jättelänge sedan jag unboxade en skärm. Det var för er som tänker, men Alex, du hade väl en skärm som var bra? Ja, den fick en död pixel. Jag är inte så här när ni unboxar skärmar. Alltså ställer dem, eller jag vet inte om alla gör så. Så här tror man, jag är ganska säker på att man inte ska göra så här. Shit. Oj. Här har vi manualen. Displayportkabel. Den här är bra att ha. För det är den man kan få 165 Hz. Tror jag var med. Ja. Stämmer. Annars är man låst till 144 tror jag. Ja! Äntligen så behöver man inte ha en sån här adapter. För det behövde man ha med förra. Eller kanske en adapter med. Men om det är inbyggd så här strömförsörjning. Då är det fett bra. Tycker jag i alla fall. Jag vet inte vad ni tycker. Och det är med kabel. Så. Här har vi... Åh, skärmstativet var ju fett snyggt. Det väger lite, men... Åh, vänta! Kolla! Den här plattan går så att snurra på. Det är bara för att man ska kunna rotera skärmen. Ja! Shit, vad det här... Stativet kändes robust. Ser man så? Jag tror det. Nu lägger den åt sidan lite kort för att... Och det här... Åh nej, jag vill inte ha sönder den själv. Jag menar om ni ser. Vänta. Alltså kolla den här skärmen. Kolla in den här skärmen med den här. Grejen är att jag har ett kamerastativ till kameran, så det är därför det tar så lång tid för mig att gå runt. Och sen, ja, försöker jag akta lite. Jag vet inte om man ser så bra, men det är i alla fall HDMI 2.0 på båda portarna. Och sen har vi en displayport som det inte står vilken variant det är. Alltså nu ska jag, vad heter det, sätta fast det här stativet. Vänta. Så nu tänkte jag ta och... Oj, sätta fast det här stativet. Oh, vänta, det är en sån här man kan rotera, va? Ja, det betyder att man kan så här... Ja, vad heter det? Ja, det är en sån här. Så! Jag kommer nu ta och testa den här skärmen i typ en vecka. Och så får ni höra vad jag tycker om den efter att ha spelat på den lite. Och jag kommer nog köra den reviewen under tiden jag spelar på den. Men nu hoppar vi fram en och en halv vecka typ. Så, nu har det gått 2 veckor, om inte lite mer, sen jag fick skärmen. Och den är så bra. Vad heter det? IPS-panelen, alltså självaste panelen, alltså självaste skärmen. Den är så bra, alltså så här. Om man kollar här på 17 killstreak, det ser så bra ut för mig. Ni kanske har en lite äldre skärm eller något, så det ser kanske inte alls lika bra ut för er. Men för mig ser det jättebra ut. Och då kanske det låter som att den här skärmen är jättedyr, det är den inte alls. Det finns länk i beskrivningen till den, om ni själva vill köpa den. Och det här är inte en sponsrad video eller något. Och förresten, tack så mycket till 38 prenumeranter. Alltså det är så sjukt. Hertzen på skärmen är 165, som jag berättade i början. Min förra hade 144. Alltså det är inte alls stor skillnad, men det är en skillnad fortfarande. Och en halv millisekund istället för en. Det var typ det jag hade att säga. Förutom, återigen, tack så mycket för att ni har prenumererat på min kanal. Men vi ses i nästa video som förmodligen är en gaming-video. Så vi ses då. Hej då!